Äntligen tillbaka. Så jävla nice det här är. Ställer vi in där så länge. Okej, jag kommer precis från jobbet. Så nu blir det till att ta av sig kläderna. Min man är på väg hit. Som sagt var, klockan är 10:04 och vi ska ju hålla på och fortsätta knixa lite. Oj jäklar vad statiskt det vart. Vad händer? Nej men gud. Det ser ut som en... Faktiskt så köpte jag ett par tofflor igår. Så här slit och släng. Man kan använda i bilen. Man plockar ut sina små gömmer. En liten tröja på. Så idag ska vi faktiskt försöka. Vi har som en elstolpe utanför här. Jag vet inte om man... Jag tänkte så här, är det någon ström då så kanske vi kan kolla med en liten mobilkabel och bara kolla. Blir det någon ström då kanske man kan plugga in husbilen och titta. Om man törs, man kanske måste fråga där inne. Hej, kan vi få låna? Nu har vi liksom haft bilen i... Ja, vad blir det då? Är det på måndag? Då har vi haft bilen en hel månad. Vi har liksom inte hunnit testa på strömmen och stoppa in strömmen i bilen. Men det måste vi göra, för att om inte det funkar så måste jag ju ringa till verkstaden på måndag när jag är ledig. Så får de ju ta in bilen och fixa elektriciteten liksom, för att det här funkar ju inte. Och jag tycker det är jättesvårt, för att vi har ju som sagt kontakter. Vi har ju två 230-uttag och här under så har vi ju så här, cigarettuttag. Men det är ingenting som funkar. Och den som sitter där fram i själva bildelen, den är alldeles glapp. Så man bara, alltså vad fan händer? Plus att vi har uttag i barskåpet, tv-skåpet. Och där har vi ju ingen tv längre, så att där är det ju tomt just nu. Men där finns det ju liksom också uttag. Plus så här konstiga uttag som jag inte vet vad skjutsingen det är för uttag. Ja, det är mycket märkligt alltså. Men så. Jag sa det till min man, ta med en termos så att man kan... Gud, vad är saxen någonstans? Hallå? Så man kan ta en kopp te efter jobbet. Men vad skjutsingen. Tur att man har arbetsbrallor och en kniv då. Det blir svårt att gå annars om man har den där flärpen i... Alltid bra en liten kniv. Där. Ett par pjuck. Oj, vad stora de var. Ibland så vet man inte vad riktigt vad man ska göra liksom. Men som här under så har vi ju liksom 2 sådana kontakter.
Där har vi en sån kontakt. Och här, vad fan är det för kontakt? Jag fattar inte. Och sen har vi också, där inne har vi också kontakter. Och det där vet jag inte vad det är för någonting. En satellitmottagare. Jaha. Ja. Som sagt, jag har ingen aning. När man kollar den här på själva bodelen, doink ända upp i över det röda. Och där är liksom bildelen. Ja, man får väl klia sina gråa hårstrån, antar jag. Gud, vad ska jag börja med? Och det ser jag på en gång att den där blomkrukan är ju... Blomkrukan är större än vad den här är, ser ut som. Vad smidigt. Det där var inte alls bra. Åh, det också. Shit. Men vad ska jag göra? Jag måste ju köpa en större kruka. Så hänggrejer vill jag ha. Men egentligen borde jag börja med någonting. Jag kan ju inte bara sitta här och vänta på att han ska komma. Det är väl värdelöst. Oj. Nej. Men vad gjorde han? Men den ligger kvar på golvet. Det var väl inte så smidigt, va? Det är mycket med det här. Men det är så jäkla kul. Man kunde ju ha hängt. Jag har ju ingen. Och sen har vi Lise här. Kik på den då. Vad ska vi bara nu någonstans? Och du bara, åh nej. Vi skulle sätta upp ljusslingorna. Eller hur sa vi? Vi ska kroka ner gardin också. Den där skulle vara kvar. Ja, men precis. Alltså de här är ganska fina. De här under gardinerna, tycker jag. Och nästa tur vi tar nu så har jag pratat med en kompis till mig. Att vi ska få åka till dem och se om vi kan plugga in bilen i... Ja, men på deras elnät. Se att det funkar med det elektriska när man har stoppat i kabel i bilen. Jag trodde vi skulle kunna göra det här ute, men nej, det funkar inte. Nej. Vad var det? Ja, du får ta lite piano. Om man nu skulle vilja måla om invändigt, för det är så mycket brunt alltså, om man känner för att man skulle vilja fräscha till den. Har ni något tips på målarfärg som passar med tanke på att den fukt och olika årstider och sådär?
man kanske inte vill ha brunt i all evighet. Skulle ju vara snyggt att i och för sig betsa kanske. Som sagt var, det här är ju så mycket bättre än ett vanligt tält. På alla sätt och vis, tycker jag. Gud vad du är duktig. Fick du bort dem? Wow. Okej. Vi sitter någonting på sidan. Ja. Okej. Lite hemmabygge. Det kändes typ som det, ja. Men det här är väl för att man ska kunna nypa fast kanske gardinerna i varandra. Men på den här finns det inte. Men den satt ju på den sidan. Nej, jag vet inte då. Kanske bara hänger upp det så där något fint. Ja, jag vet inte. Ja, men vi tar hem den här och sen så försöker Den där vi. sitter fast. Men gud, vad har du gjort på fingret? Nej, men det kan vara eltejpen. Är det ja, men har du ju hela tummen också. Jag skulle ju bara glida över den. Jag tittar på tummen Jag där. vet. Hade vi våtservetterna då? Men du är väl en planta. Då håller ju den på... Då håller den på och Bluff. gör hela våran bil strömförande. Eller om det där är tejpen. Våtservett. Så brutalt ont i ryggen jag har. Jag har ringt. Min kiropraktor har ju opererat sina höfter. Så han är inte available. Men han rekommenderar en annan som är inne i min kommun här. Så imorgon bitti 7:00 ska jag vara där innan jag ska åka till jobbet. Jag är säkert sned också. Fast det är ju inte husbilens fel. Nej. Absolutely not. Det bara blir så ibland. Det blir jättesned. Kan bara säga från 2 centimeter upp till 4 centimeter sned i höften. Jag har känt det där. Jag har gått som en pingvin. Bank, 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 bank. Eller en anka, eller vad säger man? Du har ju det där räcket där. Ja, om man skulle snurra dem runt där eller? Något. Det kan man nog göra. Men jag vet inte vad saxen är. Alltså den är spårlös. Nej, den ligger bland verktygen. Jaha. Alltså jag vill sova här nu. Så skönt. Åh, det är så skönt. Sluta. Alltså det kommer bli jäkligt trångt att sätta en lampa här bak. För här är ju... Man inte kan sätta den typ här. Där ska vi ha de andra. Så. Ja. Det här är ju hela den här skenan nu. Där går det säkert i el också. Det kommer bli supertajt. Eller så kör vi bara på ljus. Aj. Alltså. Min rygg. Aj. Har du den där lilla plupp? Jag har dem i handen Ja. men jag kan inte... Nej. Nu vet jag vad den där är till för, tror jag. Du ser jag på den här. Mm. Den hänger fast i en jäkla ring. Okej. Anfallet över. Så skulle man ju egentligen måtta också uppe i skåpet nu då.
Kanske man bara ska måtta och skriva mått istället. Eller? Med klockan. Svittning. 10:05. Åh jäklar vad tiden går fort när man har trevligt. 30 in. Oj. 30 in och 35. 30, 35. I don't need no one to say you're complicated, 'cause I knew from the start this might be overrated. It's so typical, you wanna give you one more try. Men jag kanske är så kort så jag... Ja, men... Alltså hur bra är det inte att vara kort? Jag kan till och med stå i sängen i husbilen. Ha. Ja, det är ju lysande. Jag måste avbryta. Alltså jag har så ont i ryggen. Så... Vi ska försöka ta oss hem. Herregud. Så, fortsättning följer. Morgon bitti blir kiropraktor klockan 7. Ja. Man kan åka och jobba sen. Men vi filmar nästa gång vi ska fixa lite. Så... Ja. Hittar du någon ström? Ja, det är ström där. Det är ström. 14,9. Då är frågan varför den inte vill. Ja, varför vill den inte? Har vi inte en tillräckligt lång pluppa då? Hade vi provat den där billaddaren, den där långa som vi testade där i? Men Vad ska jag ha? när jag tänkte bara ladda den till telefonen och prova den där. Ingenting. Ingenting i det där kontaktuttaget. Heter det kontaktuttag? Strömuttag. Ja, vi ska packa ihop nu. Jag måste hem och lägga mig ett hett bad, tror jag. Så får vi fortsätta nästa gång. Så det här är surt alltså. Ja. Det blir inte alltid som man tänkt sig. Nu måste vi fylla på vatten i den här fina lilla bilen. Så vi har bara kört runt hörnet egentligen. Så nu är det bara att fylla på. Vill du gå in och titta när det sprutar där inne? Ja, får göra det. Det dröjer nog en stund till. Man måste vara riktigt försiktig. För jag har varit till massören igen och fixat mig andra dagen på raken. Jag fick en fet faktura på 1200 spänn. Så att jag hoppas att jag får tillbaka pengar på mitt friskvårdsbidrag. Men jag känner att det är riktigt alltså. Inga gymnastiska övningar för det var inte kul. Hela mitt vänsterben var helt ansatt. Alltså varenda muskel hade krampat. Jag känner det. Nästa gång jag kan ut och testa husbilen är om 2 veckor. Alltså jag måste. Och han sa det. Du ska ju röra på dig. Men inte anstränga mig. Så det är väl det jag ska göra. Jag kan lika gärna ligga här inne och ha ont som att ligga hemma och ha ont. Ja, kallt var det. Men himlen är riktigt fin.
då åker vi åt andra hållet. I alla fall uppehåll, det är bra. Men vi har märkt att det läcker in i takluckan där. Så när vi kommer fram sen så ska vi öppna upp hela och torka rent och kolla lite innan det blir mörkt. Så att vi kan kolla det. Det är tur att vi hade den här vad säger man? Vi har en plastmatta med kanter som man ställer blöta skor på. Som vi har haft på bordet snett ut. Och det var väl tur det, för när vi kom så var det en stor blöt fläck där. Och nu när vi hade kört en liten bit så var det droppar lite här och var. Så att, det är någonting där. Så det måste vi kolla upp. Ja. Det blev så intensivt. Oj. Det blev så intensivt igår när vi kom fram till våran kompis att det blev ingen filma. Men han kollade våran el i köket. De här cigarettuttagen. Och den som har kopplat in dem har satt kablarna fel. Och så har vi stått på ström, så det har funkat. Så både strömmen och 12 volten funkar nu. Tada! Och sen så hade vi så mysigt och vi satt och snackade halva natten och ja, så att det bidde ingen filmning. Vi hade tänkt att vi skulle göra så mycket, men jag har så ont i ryggen också, så att jag har bara varit medan hon har bakat. Oj vad hon bakar. Ser fram emot i sommar när man kan åka ut och ta en fika bara. Så att nu ska vi faktiskt ta och bara åka hem, parkera och hämta våran bil och åka hem, för att jag måste försöka bli frisk i min rygg nu. Så det vart inte så mycket fix och don i husbilen som vi hade tänkt att det skulle bli. Och det känns jättetråkigt. Men vad ska man göra när inte hälsan är med liksom? Det var ju väldigt olyckligt. Men tack för att ni har tittat på den här videon. Och förhoppningsvis nästa video blir det lite mera pul och fix. Och lite finare väder också. Det är så att det känns som att det skulle typ börja snöa. Ja, ha det bra. Hej då!